Nu är det jul i hela Norden. Jul i Bullerbyn av Astrid Lindgren. Här i Bullerbyn finns det tre gårdar. Norrgården, Mellangården och Sörgården. I Norrgården bor Britta och Anna. Och i Mellangården bor Lasse, Bosse och jag. Och i Sörgården bor Olle och hans lilla syster Kerstin. När det är jul, då är det roligt. Särskilt här i Bullerbyn. Till och med sparvarna har det bra. För vi sätter upp julskärvar åt dem. Och åt domherrarna också förstås. Och alla andra små hungriga fåglar. Vi barn i Bullerbyn har det också bra när det är jul. Bättre än sparvarna till och med. Och nu ska jag berätta hur vi hade det i julas här i Bullerbyn. Tre dagar före jul bakade vi pepparkakor. Då har vi nästan lika roligt som på julafton. Det var ett os av pepparkakor kring hela Bullerbyn den dagen. Den sortens os tycker jag om, sa Lasse. Han bakade 19 pepparkaksgrisar och jag bakade 14 och Bosse 11. Vi gjorde hjärtan och stjärnor också. Alla vi barn i Bullerbyn måste hjälpa till när det är jul. En hel dag höll vi på och drog in ved med vår gamla vedkälke. Inte kan vi elda upp all den här veden, sa Olle rätt som det var. Nu räcker det. Det var bara för att han var lat och inte ville hålla på längre. Men då sa Olles mamma. Vi vill inte veta av någon lat Olle mitt i julstöket. Alla måste hjälpa till. Inte Kerstin förstås. Hon bara satt högst uppe på vedlasset och åkte och hade roligt. För hon var ju så liten. På kvällen före julafton gick vi runt i alla gårdar i Bullerbyn och sjöng julsånger utanför fönstret. Goder afton, vår herre och fru. Vi önskar eder alla en glädjefull jul, sjöng vi. Vi hade gjort snölyktor som lyste i mörkret. Allihop är så vackra och julaktiga. Alltihop är så vackert och julaktigt. Så jag får ont i magen, sa Anna. Dagen före julafton var vi i skogen och högg julgranar. Fyra stycken granar går åt i Bullerbyn. För det ska vara en gran i Norrgården. Och en gran i Mellangården. Och en gran i Sörgården. Och så ska farfar ha en egen liten gran. Min pappa högg alla granar utom farfars lilla gran. Den högg Lasse. Och Britta och Anna körde hem den på sin sparkstötting. Svipp, Olles hund, kom och mötte oss på hemvägen. Och han skällde på Olle. Det är bara för att han inte fick följa med till skogen, sa Olle. Farfar är egentligen bara farfar åt Britta och Anna. Men vi har honom till farfar allihop. Inte fler barn än det finns här på Bullerbyn, så räcker jag till åt allesamman, säger farfar. Vi var hos honom och klädde hans gran. Och Anna berättade för honom hur fin granen var. För farfar är nästan blind. Men jag kan se inne i huvudet hur granen ser ut, sa han. Och så kan jag lukta på det också. Åh, jag hoppas du kan lukta hur röda äpplena är, sa Anna. När jag gick och la mig den kvällen, då var jag så orolig. För jag tänkte att mamma hinner nog inte få allt färdigt. Det blir nog ingen vidare jul, tänkte jag. Men det fick jag väl se då, när jag vaknade på julafton. Och där nere i salen stod granen färdigklädd. Och det brann en brasa i öppna spisen och allt var härligt. Julafton är nog den längsta dagen på hela året, åtminstone förmiddagen. De där timmarna när man går och väntar på julklappar, det är som man blir gråhårig av, sa Lasse. Det snöade hela dagen, vi satte på oss tomteluvor och sprang över med några små julklappar till Britta och Anna och till Olle och Kerstin och tittade på deras julgranar. Det var julfint överallt, Anna och Britta höll på att lacka julklappar. Så det luktade lack i hela Norrgården. Vi äter mycket när det är jul. Vi sitter runt stora köksbordet och äter. Skinka och korv och sylta och lutfisk och gröt och en massa andra saker. Alla måste rimma till gröten, sa pappa. Det måste man göra när det är jul. Då sa Bosse så här. Nu orkar jag inte äta mer. Nu vill jag ha mina julklappar. Det var det sämsta rim jag hört i mitt liv, sa Lasse.
Sen satte vi oss inne i salen. Pappa läste för oss om det lilla Jesusbarnet i krubban. Och sen sjöng vi, o du saliga, o du heliga. Men sen skrek Lasse, oj nu kommer jultomten! Och vi sprang till fönstret och tittade ut. Och där ute i mörker kom tomten med sin kälke full av julklappar. Han hade en lykta att lysa sig med. Det här känns ängsligt, sa Bosse. Det tycker inte jag, sa Lasse. Nu får vi ju julklappar, vad är det för ängsligt med det? Jag fick så många julklappar, många fler än jag hade önskat mig. Sen dansade vi kring granen. Alla i hela Bullerbyn kom till oss och dansade kring vår gran. Farfar också. Fast han dansade inte. Han satt på en stol och sa, ho, ho, ja, ja. Men vi andra dansade och sjöng så mycket värre. Nu är det jul igen, sjöng vi. Och så knäckte vi nötter också och åt apelsin och marsipan. Nästa morgon gick vi upp klockan 6 och for till julottan. Gissa vad jag tycker om, sa Lasse. Jag tycker om att åka släde och ha en fackla som lyser lång väg. Gissa vad jag tycker om, sa Bosse. Jag tycker om bjällerklang och så tycker jag om när det luktar häst. Gissa vad jag tycker om, sa jag. Jag tycker om när det är jul. Ja, det förstås, sa Lasse. Det gör väl alla människor. När vi kom hem från julottan, då tog alla vi barn i Bullerbyn ut våra julklappsskidor och julklappskälkar och åkte hela dagen. Olle hade fått skridskor så han hölls nere på Norrgårdssjön alldeles för sig själv. På kvällen var vi på julkalas hos Britta och Anna. Vi lekte blindbock och hela havet stormar och hade så förskräckligt roligt. Kerstin kröp upp och satte sig på bordet. Hon var lite rädd för blindbocken. Men när hon skulle äta tårta, då var hon inte rädd alls. Åh vad det är roligt när det är jul. Jag skulle önska att det vore jul lite oftare.